Anledningen till att flytta till Malta var väl att vara lite trött på Sverige så där hemma, vädret, och ville testa något nytt liksom. Och nu fick jag ett ganska intressant jobberbjudande här nere och tänkte varför inte liksom testa. Ja, men först när jag flyttade hit till Malta så började jag jobba med försäljning och sådär inom iGaming då. Var där 10 månader ungefär och trivdes jättebra, men fick ett annat jobbförslag här lite senare som sportbook coordinator på ett specifikt spelbolag då. Och tog det och sen dess har jag trivts jättebra liksom. Det finns absolut inget att klaga på där, utan det är skitkul. Nej, men först när vi flyttade hit så hade företaget en lägenhet som vi bodde i ungefär 2 veckor sådär. De flesta brukar faktiskt ha det när man kommer ner för att etablera sig och sådär. Efter det har vi faktiskt haft 2 olika lägenheter. Först en nära mitt gamla kontor och efter det så flyttade vi till en nyare mitt nuvarande kontor liksom. Och det trivs kanonbra, jättefin lägenhet och sådär, så det är skitbra. Nej, på fritiden brukar jag väl liksom bo på Malta, bada och sola och sådär. Det är väl ganska självklart att man gör. Sen lär man känna mycket nytt folk och sådär också, liksom mycket polare och sådär, så det blir väl mycket att man hänger med dem, och sen har jag även med min flickvän hit, så vi brukar väl spendera mycket tid och sådär också, så det är fullt upp liksom, finns alltid något nytt att göra, så det är nog det minsta problemet. Mitt schema liksom, jag går efter ett så kallat månadsschema som man får i slutet på varje månad då. Där tiderna varierar sådär, så det är inget måndag till fredag jobb sådär, utan det är varierande. Ibland så jobbar jag tidigt, ibland har jag mitt på dagen och ibland lite senare. Och jag tycker själv det är kanonbra liksom, för då kan man variera dagen liksom ut efter hur man vill ha det liksom. Börjar man sent kan man gå och sola sådär tidigare på lunchen och sådär. Och jobbar man tidigare så har man ju kvällarna lediga, så jag tycker det funkar jättebra. Nej, men det bästa på Malta skulle jag väl ändå säga är framförallt klimatet såklart när man kommer från Sverige och sådär. Själva levnadsmiljön och sådär är ganska avslappnad, vilket jag tycker är väldigt skönt. Sen träffar man mycket nya kompisar och sådär också, bildar nya kontakter, och det värderar jag högt liksom, så det skulle jag säga är det bästa. Och sen finns väldigt mycket bra ställen att bada, sola och sådär, det är också en fördel såklart. Nej, men det bor ju väldigt mycket svenskar och skandinaver så här liksom. Och självklart när man flyttar ner var ju det en skön trygghet liksom att ha. Behövde man någonting så visste man att man kunde få hjälp. Det finns ju många fina grupper och sådär. Sen finns det även liksom blandade nationaliteter, och det är väl väldigt kul tycker jag. Till exempel nu jobbar jag med massa olika ensamsvensk där. Så man lär sig mycket nytt liksom om allt hela tiden, och tycker jag är väldigt nyttig erfarenhet, och det tar jag med mig i framtiden också såklart. Nej, men målet för mig liksom just nu är väl att fortsätta jobba på som jag gör här nere. Liksom, trivs jättebra med allting från både jobb till livet i allmänhet. Liksom. Tycker det är en väldigt rolig bransch att jobba i, mycket utmaningar hela tiden. Och vill man och är duktig så kan man avancera på ett bra sätt också. Liksom. Och det känns ganska viktigt för mig också liksom, att veta att man kan ta sig vidare om man verkligen ger allt man kan och fortsätter utvecklas varje dag. Så det är en kul morot liksom, att fortsätta sträva efter att komma högre hela tiden.